Nu får du ta emot folkets jubel, Dagny. Jag får göra det, ja. Ja, känns det bra? Ja då. Ja. Du sa till mig att du har sett Gösta Ekman här på scenen. Ja, det har jag faktiskt gjort. Ja, hur var han då? Ja, han var ju jättebra. Ja. Vad härligt. Ja. Ja. Ska vi berätta lite om dig, att du bloggar under namnet Bojan? Ja. Ja. Hur många följare har du idag? Ja, det är väl ett par, 3 miljoner. Kommer du ihåg när du och jag träffade första gången? Ja då. Ja, det var i Kungsbacka. Ja. Ja. Och då var publiken lika glad som de var här. Och så sa jag så här till dig, du måste komma till Fråga doktorn. Ja. Ja, det vill jag, sa du. Ja. Ja, och det gjorde jag. Ja, var det kul då? Ja, det var trevligt. Ja, fast du höll på att försova dig. Du höll på att försova dig. Minns du det? Ja, skulle jo, inte flyga. Ja, jag vet. Ja. Du ska inte tala om mina fadäser. Jag är tvungen ibland, Dagny, ja, för att det lockar lite skratt. Ja. Ja. Och så säger Dagny till mig, det första hon säger när vi träffades, jag har glömt min hörapparat. Kommer du ihåg att du sa det? Ja. Ja. Och sen så när hon skulle komma tillbaka till Fråga doktorn i januari i år, så säger jag, glöm inte hörapparaten, skrev jag på mejlen, för det är säkraste sättet att nå Dagny. Vad hade du gjort när du kom upp till Umeå? Jag hade glömt dem då också. Nu ska vi vara lite allvarliga. Ja. Du föddes den 8 maj 1912. Ja. Vad är dina första minnen? Ja, det är väl mina första minnen är väl för när jag fick en lillebror. När fick du honom då? Va? När fick du honom då? När jag var 1 år och 6 månader. Så det var runt 1914 alltså? Ja. Ja. Kommer du han ihåg? Föddes 1913. Ja. Kommer du ihåg någonting av den där tiden runt första världskriget? Ja, jag blev ju förfärligt avundsjuk på den där lillebroren. Varför då? Han tog mammas uppmärksamhet ifrån mig. Och jag var bara så där liten. Mm. Jag fick bli stora syster på en gång. Var det tufft? Ja, det var tufft. Du sa att din mamma, det var lite svårt att få klappar och kramar från henne. Stämmer det? Varför var det så? Nej, hon var väldigt kärv. Vad har du för minnen av din mamma då? Ja, hon lagade god mat. Det måste jag hålla henne räkning för. Och så såg hon till att vi var välklädda och snygga och rena och propra. Var det viktigt? Ja, det var väldigt viktigt för henne. Mm. Men du gillar ju också kläder. Ja. Mm. Vad är favoritplagget då? Vad är favoritplagget? Ja, det är en snygg klänning. Det är inte dumt. Hur du, jag tänker på, men sen blev du tonåring. Ja. Ja. Och då gick pappa bort. Hur var det? Ja, det... Då förändrades ju hela vår tillvaro eftersom han hade varit sjuk länge och ekonomin var under all kritik. Och min mamma aldrig hade förvärvsarbetat och blev lämnad ensam med 4 barn. Och vad fick stora syster göra? Det var depression också, den värsta depression som har varit i historien tror jag. Mm. Men då fick du lägga en del av dina drömmar på hyllan. Vad hade du för drömmar? Ja, jag ville ju studera, men som sagt var, eftersom studier, förutsättningen för en studie förr i världen, det var att man hade god ekonomi, och det hade vi inte alltså. Så skulle jag börja arbeta under första depressionen. Där det fanns jag hade gått en kontorsutbildning så jag kunde maskinskrivning och stenografi. Men det fanns inga sådana jobb. Jag hade en kamrat från handelsskolan som var i samma situation ungefär. Och hon kom en dag till mig och så sa hon att
Det enda arbete vi kan få i den här stan, det är på en skjortfabrik och sy skjortor. Ska vi gå dit? Och det gjorde vi. Mm. Och den här stan, det var Kristianstad? Det var Kristianstad, ja. Vad tycker du om skjortor sen dess då? Va? Vad tycker du om skjortor sen dess? Ja, jag hatar att sy. Hur länge jobbar du på fabriken, Dagny? Ja, alltså, jag var ju slagen till slant nästan när jag fick alla mina drömmar krossade. Så jag kommer inte för att lämna den där branschen, utan jag flyttade från en fabrik till en annan. Den fabrik som jag jobbade på såldes till Linköping, då flyttade jag dit. Sen fanns det bättre arbetsvillkor i Örebro. Och då flyttade jag dit. Mm. Vad tjänar du då? Kommer du ihåg det? Jag tjänar 30 kronor i veckan ungefär. Mm. Och där gifte jag mig i Örebro alltså. Mm. Men det där var ju en liten mysko-historia tycker jag. Vi ska prata lite om din första man. Ja. Han var inte så snäll, va? Nej, han var lite begiven på starka drycker också. Mm. Och slarvade bort pengarna på sprit och dobbel. Och du jobbade och slet? Jag jobbade, men jag smusslade undan en hel massa pengar som man inte visste om. Hur gjorde du det då? Ja, min arbetsgivare visste hurna familjeförhållanden jag hade, så han hjälpte mig, så han förvaltade mina pengar på någon fond de hade eller någonting. Så maken fick aldrig tag i dem? Va? Maken? Nej, han visste inte om dem. Nej. Men han var inte snäll mot dig? Nej. Vad var han gjorde då? Han var sjukligt svartsjuk. Han var sjukligt svartsjuk på vänner, på intresse, på allting alltså. Du har ju skrivit om det här väldigt bra i boken Livet enligt Dagny. Du, jag får gratulera så mycket. Den går ju väldigt bra, den här boken. Hur många ex har du sålt i dags dato? Ja, det för 9000 exemplar gick åt med samma. Ja, du ser. Vilken stjärna du är. Du, jag vet sen att du inte stod ut med den här första karen. Vad hette han i förnamn? Han heter Ragnar. Ragnar, ja. Man faktar sig för dem som heter Ragnar. Jag jobbar med Ragnar Dahlberg en gång i tiden. Alltså, han var i alla fall snäll. Men Ragnar, du rymde från honom. Va? Du rymde från Ragnar. Ja, han vaktade ju mig som en hök jämt. Alltså. Men han var fotbollsdomare, så på söndagarna var han borta ibland. Så en söndag passade jag på. Och smita. Jag stoppade ner lite kläder i en väska och ryckte ner takkronan ifrån vårt vardagsrum och en tavla som jag hade köpt när jag var i min tidiga ungdom för mina först förtjänta pengar. Och så deponerade jag de där dyrgriparna hos mina väninnor och sen åkte jag till Norrköping och fortbildade mig. Mm. Vad gjorde du där sen då? Ja, eftersom jag hade hamnat i konfektionsbranschen alltså, så var det ju ingen idé att satsa på något annat, utan där fanns en högskola där. Mm. Var du aldrig rädd för att Ragnar skulle dyka upp i Norrköping? Va? Var du aldrig rädd för att Ragnar skulle... Jo, han dök upp en gång, men alltså, jag hade ju vänner kring mig, så han kunde ju inte göra någonting. Mm. Och så var du kvar där i Norrköping ett tag? Ja, bara under kursen. Mm. Och sen åkte du till? Sen sökte jag jobb i Stockholm. Och då kom du hit? Och så kom jag hit, ja. Mm. Och då har du berättat för mig att när du kom hit de allra första åren, då sprang du jämt här på Oscarsteatern. Ja. Du har sett mycket tjusigt här. Jag sprang på alla teatrar. Varför vill du göra det då? Ja, när man är född i en småstad så fanns en teater där och dit kom gästspelande sällskap. Men när jag var ung hade man inte råd eller tillfälle att gå på teatern. Så det ville jag ta skadan igen, och jag älskar teater. Mm.
Vad är det som är bäst med teater då? Ja, det är kultur och det är, och man lär sig en del av teater också. Mm. Trodde du någonsin, Dagny, att du skulle stå på Oscarsteaterns scen så här? Nej, det trodde jag aldrig förstås. Men jag sitter ju. Ja. Jag måste omformulera frågan. Hur känns det att sitta på Oscarsteaterns scen? Jo, det känns riktigt trevligt. Ja. Ja. Ser du vad mycket glad? Vi ser inte så mycket här. Jag ser rampljus, eller de där lyktorna där. Ja. Jag kan inte se publikens ansikte. Nej, det är lite svårt. Men när du gick på Oscarsteatern, ser du, nu ser vi dem lite grann. När du gick på, satt du här på parketten eller på andra raden? Eller ja, det var till och med högst upp ibland. Ja, där var det bra billiga biljetter. Ja. Ja. Du, sen... Jag har ju sett bild på dig när du var ung. Du såg riktigt bra ut. Jag ser fortfarande bra ut, Dagny, men du var ju en riktig pingla. Ja. Jo. Jag hade komplex för mitt utseende. Hade du? Ja. Varför då? Ja, jag tyckte alla andra var vackrare än jag. Men det är det många som tycker, vet ja. Du? Ja. Men så vet jag att en kväll så gick du till Gröna Lund. Ja, det var när jag kom till Stockholm. Ja. Och så skulle du dansa. Ja. Vem träffade du där då? Jag träffade den som blev min andra man och han hette Harry. Mm. Var det stora kärleken det? Ja, han hade allt. Berätta. Han var snygg. Han dansade bra. Han var bjödflott också. Jag hade inte så stora möjligheter att gå på restaurang och sånt. Så han bjöd mig på restaurang och... Och vi var ute lite varstans på och roade oss. Mm. Han var en härlig man. Ja, men han deklarerade klart och tydligt för mig att han inte ville gifta sig. Det ville inte jag heller, sa jag, så vi trivdes väldigt bra ihop. Nu låter du som jag, Dagny, vet du det? Ni fick många år tillsammans, du och Harry. Ja, jag blev så förvånad. En vacker dag så frågade han om jag ville gifta mig. Ska du gifta dig, sa jag. Ja, sa han. Jag sa ja, tack. Men blev du verkligen förvånad när han friade? Ja, jag blev förvånad. Ja. Hur länge hade ni varit ihop då? 3 år. Då smällde det till där. Ja. Jag hade ett rum med kokvrå hade jag som jag hyrde. Så jag hade bjudit honom på lite middagar och han gick på matserveringar åt. Och han gillade säkert kosten också. Vägen till mannens hjärta går ju genom magen, vet du inte det? Jag har aldrig funderat så mycket på det. De får laga sin egen mat. Ja. Men du, ni fick många år tillsammans. Många lyckliga år till slut, eller hur? Ja. Ja. Hur många år blev det? 67, tror jag. Ja, det är väl värt en applåd. Ja. När jag var hos dig häromdagen och fikade, då rände du omkring och så ställde du fram kopparna med de här små rosorna på. Dina favoritkoppar. Kommer du ihåg att vi drack kaffe idag? Ja. Ja. Och du har 2 balkonger i Huvudsta. Ja. Och så sa du så här till mig, jag går inte ut på de här balkongerna. Nej. Varför då? Nej, för jag satt här jämt på dem. Det väcker inga bra minnen. Nej. Jag saknar honom mest då. Men tänk ändå vad mycket grejer som har hänt dig sedan dess. Du började med datorer när du var 99 år. Ja. Det är aldrig för sent. Varför ville du börja med dator då vid 99 fyllda? Ja, jag visste om att de fanns. Och sen hade min systerson kommit hem. Du har lite vatten, varsågod. Ja. Jag får dricka lite vatten här nu. Det är torrt här inne i lokalen, monitor. Jag tar lite också. Skål. Hade min systerson kommit hem ifrån Amerika där han hade arbetat i flera år och hade med sig en dator som han hade gett 32 000 kronor för. Oj.
Och det tyckte min syster som var hans mor, att det var någonting alldeles fruktansvärt. Så när han bytte upp sig och kasserade den, då satte han den hemma hos henne, så blev hon tyst. Och så blev jag avundsjuk. Och sen fick jag den där gamla datorn när han bytte upp sig en gång till. Vad gjorde du då? Visste du skulle göra med en dator? Ja, jag köpte mig en instruktionsbok och lärde mig lite. Och sen var... Ja, vad ska man säga? Och sen var det full rulle på dig, kan man konstatera. Ja, sen blev det ju faktiskt populärt att äldre människor kanske skulle syssla med datorer. Så det blev datorkurser för äldre. Och då anmälde jag mig till en sådan. Mm. Men du blev ju så himla bra, så du har ju till och med lärt ut. Du lär ju andra datorer. Ja, det var bara en nödfallslösning. Man ska inte överdriva. Det var en nybörjargrupp som stod utan lärare, för att det var en man som stack med, samma dag han skulle ha kursen stack han på resa, och där stod de. Och då säger mig, jag hade ju börjat en datorkurs, då säger min datorlärare, vi får skicka dit Agni, säger de. Och de blev inte glada när de fick en 100-åring. Men jag var inte så dum i alla fall, så de lärde sig lite. Tror jag det, vilken grej. Ja. Jag är god vän med dem fortfarande. Vad bra. Ja. Ja. Du sa så här till mig, att de bästa åren i mitt liv, det var efter fyllda 99. Ja. Ja. Då fick jag ju börja blogga också. Du har 3 miljoner följare idag. Fattar du hur unik du är? Ja, men det är bara för jag är så gammal. Hade jag varit 70 år hade ingen brytt sig om det. Säg inte det, man vet aldrig. Nej. Du sa också, jag tänker på de här unga människorna du vet som går och suckar och stonkar för att de fyller 30 år. Oj, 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 nu är jag så gammal. Men du sa till mig, man ska inte gamla till sig. Nej, ja, jag myntat det uttrycket. Ja. Det sa du i Fråga doktorn i januari. Nu har det blivit en sång av det också. Vad hände häromdagen? Berätta. Menar du musiken? Ja. Ja, jag fick ett konvolut hem till mig med noter och text och ett stort brev där det stod att de hade tonsatt den här melodin och kallat det, man ska inte gamla till sig. Alltså. Mm. Så nu har du en egen låt också? Ja. Hur håller du dig så frisk då, Dagny? Vad har du gjort i ditt liv för att hålla... Man ska använda huvudet och så bena. Det är så enkelt alltså? Ja. Vet du vad min mormor sa till mig? Hon var född ett halvår före dig och jag saknar henne varje dag. Lilly hette hon. Hon sa så här, gå fort och se glad ut så ordnar sig det mesta. Ja. Det stämmer va? Ja. Min mormor, hon var en fattig lantarbeterska änka med 5 barn. Hon fick klara sig själv i ett jättehårt samhälle. Hon myntade uttrycket, hjälp dig själv eller statter. Alltså statter betyder då blir du strandsatt alltså, om du inte hjälper dig själv. Mm. Det har jag följt. Ja. Du som har varit med så länge, Dagny, om man får säga så. Tycker du att vi har blivit lite bortskämda idag i Sverige och glömt bort alla de här som kämpade för att vi skulle ha det bra idag? Ja, vi gnäller alldeles i onödan. Vi har det ju så bra så vi vet ju inte hur bra vi har det. Men vi ska kanske tänka på de som gick före oss också, som din mor. Alltså, vi kanske ska tänka på sådana som din mormor också. Ja. Ja, som inte hade det så kul. Man ska, det var som alla unga människor först och främst ska vara tacksamma för, det att de får gratis utbildning och kan bli precis vad de vill om de vill någonting och kan. Mm. Dagny, ja.
Berätta för mig varför du kallar din blogg Bojan. Ja, jag är döpt till Dagny Valborg. Och min pappa, han brukade kalla mig för Dagny Bojan, stygga räliga däga. Det låter illa, men det var liksom det var beröm faktiskt när han sa det. Alltså. Så han kallade mig för Bojan, och jag hade hellre velat kallas för Bojan än för, eller Valborg än för Dagny. Varför då? Jag, på något vis tycker jag att Dagny verkar... Tänk bara att de har gjort en bit. Dagny kom hit och spillde, och den spelade de för mig stup i kvarten. Men du sa till mig också, Dagny kan man ju inte heta, det heter ju bara gamla tante. Ja. Ja. Hörru du, alltså jag måste säga Dagny, den där gången när vi möttes för, ja det är över 4,5 år sedan nu. Det var väldigt roligt att träffa dig där i Kungsbacka. Och då sa jag till min projektledare när jag kom upp till Umeå, vi måste plocka upp den här kvinnan Dagny Karlsson från Solna, huvudstad i Solna. Hon är helt fantastisk. Och då tittade min projektledare på mig och sa, en sån gammal människa, hon kan ju falla död ner. Och så kommer du och skuttar upp på scenen och charmar allihopa. Nu har du varit spelat film med Robert Gustafsson. Och du håller igång och du gör allt möjligt. Hur blir det nu att om en månad och 2 dagar fira 105-årsdagen? Hur blir det? Ja, jag antar det blir ett stort spektakel som jag hoppas jag kan hantera det. Ska du klara allt själv, har du tänkt? Ja, jag ska inte konsta till det. Kaffe och tårta kan man bjuda vem som helst på. Du kan få ett glas champagne också. Det låter bra. Ja. Ja. Jag tycker att vi ska göra en grej här idag för dig. Nu ska du sitta skönt där i fåtöljen. Ja. Nu skulle jag vilja att hela publiken reser sig upp. Ska vi göra det? Ja, det gör vi. Och du sitter bara kvar, Dagny. Ja, jag ska sitta lugnt. För den här dagen, vi ser, det är som att försöka fånga en slime på väggen och intervjua Dagny, men det är väldigt roligt. Den här dagen, mina vänner, kommer ni att minnas. 6 april 2017, Dagny Karlsson snart 105 år. Nu tycker jag vi ska sjunga Jag må hon leva för henne, men vi får sjunga Många lyckliga år, för annars blir det väldigt konstigt här. Eller vad säger ni? Ska vi inte göra det? Nu är det till dig, Dagny. Ja, jag okay. Tackar och bockar. Ja må hon leva, ja må hon leva, ja må hon leva många lyckliga år. Ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva många lyckliga år. Ett fyrfaldigt leve för den här Kristianstadstjejen som snart blir 105. Du är en svensk sensation, glöm aldrig det. Fyrfaldigt leve för Dagny Karlsson. Hon lever hipp hipp. Ra, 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 ra. Det är du. Sug i dig. Tack, tack. Grattis på födelsedagen i förskott. Oh, ja, det är dina blommor det här. Och sen har du fått paket från Järnfonden. Och det är snart påsk, Dagny. Påskägget lägger jag där. Ja. Oh, så vackra blommor. Ja. Var de inte fina? Vilka... Jag sa att du gillar glada färger och det har de tagit fasta på. Ja, det var verkligen på pricken. Ja, vad bra. Dagny, har det varit kul att vara här på Oskarshamn? Ja, då, det var... jag har debuterat idag, förstår ni. Ja, jag vet. Du har suttit på scenen. Ge en applåd! Gick det bra? Det gick jättebra. Kom. De reser sig upp, ser du Dagny? Tack.
Tack så mycket för all värme som strömmar via sociala medier här i Oskars, via Utbildningsradion. Dagny, våra möten kommer jag bära med mig genom hela livet, för det är minnena som gör en riktig människa, eller hur? Nu ska ni få gå och käka lunch allihopa. Nej, det ska ni inte. Nu var jag lite för snabb, förlåt mig. Nu ska vi se, jag måste titta i mina papper. Jag har inte lika bra minne som du har, vänta. Nu ska vi se vad som händer. Dagny har varit klar och Dagny ska snart få gå ut. Och nu ska vi se här. Nu ska det handla om, har du varit deprimerad någon gång? Ja, faktiskt. Har du det? Ja. Ja. Vad hände då då? Ja, jag grät en skvätt och tog nya tag sen. Ja. Jag ska ha väskan också, den ligger någonstans.